är för att dela ut priset till årets serie på YouTube. Välkommen tillbaka på scen, Molly Pettersson Hammar. Bra låt! Hej Sigges, hur mår ni? Alltså ni är så söta. Jag är typ, jag blir lite full av att bara stå här för att ni är så här. Nej, förlåt, ni är mindreåriga. Förlåt. Vad heter det? Jättekul för mig att få vara här. Det här är min andra gång på YouTube, Guldtuben. Men ni är så en jävla mysig community. Jag vill typ bli så här adopterad av er. Så att, eller dejta 90%. Är det okej? Ja, det är så... Jag är i alla fall här för att delvis dela ut pris till årets YouTube-serie. Innan jag gör det så vill jag bara tacka de fina barnen. Hur söta var inte barnen som sjöng med mig precis? Pop Kids! Alltså jag vill... Ja, de är så jäkla söta. I alla fall, de nominerade till YouTube-serie är... Välkommen till Indien. Nu äter den på min väska. Och jag är livrädd. Och nu går vi härifrån. Kristina, kom. Felix recenserar. De ser ut som smältande, kroniskt deprimerade hästar. Bara kolla på dem. Döda mig, snälla. En rullande talkshow. Det var väldigt bra. Storytime med Felicia Bergström. Det är någon innanför min dörr, 3 meter ifrån min säng. Under hundringen. Spring då! Fås att springa! Springa! Och de två som fått flest röster är... Storytime med Felicia Bergström. Under hundringen. Splay Sverige. Vinnaren i årets serie är Underundringen! Holy moly! Wow, tack så mycket. Vilken bra sång du. Wow, man! Det här... Nu fick du ditt pris, Karim. Jag har första pris! Ja. Stort tack till alla genier som har gjort alla de här fantastiska filmerna. Det är så grymma inslag från hela riket. Hela gänget, ni är... Man blir tårögd. Ja. Tack. Tack. Och sen skulle vi vilja tacka Maria Nilsson, Erik Gestrelius som styrde upp serien och såklart Marcus Laving, ett annat geni. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, Christer! Habibi! Habibi Christer, jag älskar dig. Charlie kommer, Charlie går. Jag vet inte om jag förstår. Charlie kommer, Charlie går. Jag vet inte om jag förstår. Vad man bestämmer är ändå. Charlie kommer, Charlie går. Vad man bestämmer är ändå. Charlie kommer, Charlie går.